Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå, Dynamikkompaniet i Boden. Jag hoppas att allt är bra med er, men är det superbra. Hörrni, idag har vi en superspännande gäst som vi ska hälsa välkommen till. Björn, välkommen. Tack José, tack så mycket. Allt väl med dig? Ja, men det är väl rätt bra. Vad härligt, vad härligt. Du driver ju en Dynamikkompaniet. Ja, men det stämmer, det gör jag. Som podden samarbetar med nu. Och det känns ju jättekul. Men jag tänkte bara för att berätta. Vad är Dynamikkompaniet? Oj, Dynamikkompaniet är egentligen en eventfirma kan man säga. Även ljud- och ljusuthyrning. Och så håller vi som på mer och mer med att samarbeta med artister och bokartister också. Så vi är som en helhetslösning kan man säga. Okej. Vad härligt. Alltså ni håller på festivaler och allt möjligt. Ja, men absolut, precis ja. Festivaler och enskilda arrangemang också. Ja, sen har vi faktiskt även ett gott samarbete med Singa Karaoke. Så jag har faktiskt tillgång till Norrbottens eller Nordens största karaoke kan man säga. Med över 100 000 låtar. Åh jäklar. Så att karaoke är vi bland de största på här uppe i Norrbotten. Det låter ju riktigt kul. Ja, det är jätteroligt. Ja. Är det många som bokar karaoke? Ja, men det är upp och ner. Nu har det börjat komma in relativt bra faktiskt. Ja. Bara här idag fick jag en till bokning till exempel. Så att, nej men då rullar det på. Det gör vad det. härligt, vad kul. Vad kul. För karaoke är ju väldigt stort utomlands. Det är det, precis. Men det har börjat komma mer och mer i Sverige också. Ja, så är det. Jag tycker norr är lite trög kanske, men jag tror att det är på väg mer och mer. Men vi är ju norrlänningar, vi är ju lite sega. Ja, absolut. Visst är det så. Det är ju så då är det som det ska alltså. Ja, men exakt, precis. Nej, men vad kul. Du, Björn, jag tänker så här. Mm. Du är ju född och uppvuxen i Boden, va? Det stämmer. Och du har pluggat där. Du har levt där hela ditt liv. Jo, precis. Det stämmer. Okay. Men jag tänkte så här. För att nu har vi berättat lite om Dynamikkompaniet och så vidare. Och vad du driver för bolag. Men jag skulle vilja veta vem Björn är. Och lyssnarna också. Och tittarna för den delen. Absolut, självklart. Så att berätta lite vem du är. Ja, jag är en kille från Boden. Ja. Som har hållit på med musik hela mitt liv egentligen. Ja. Det har väl egentligen stor del av min släkt också gjort. Genom alla, eller på någon form av konst kan man väl säga. Ja, de har som alltid funnits med i våran släkt. Okay. Och ja, det är väl egentligen det. Sen så har jag en sån där som håller på med väldigt många saker. Så att väldigt mycket. Många järnelden. Du är väldigt driven. Ja, men det kan man säga. Det kan man väl säga. Det är ju absolut. Precis. Det är kul också. Det är det. Så att det är ju... Du, jag vet ju en sak om dig, eller som du håller på med. Och det är en klubb som du har startat. Det stämmer. Vad är det för klubb? Hörru du, det är Club Headbanger. Headbanger? Ja, precis. Det låter som en hårdrocksklubb. Det kan man väl lugnt säga att det är. Ja, bara på hangbanger så. Ja, precis. Det gjorde man mycket när man var liten. Ja. Men det var så här Metallica, Guns N' Roses och sådana band. Ja, precis. Då lärde man sig vara hangbanger. Ja, absolut. Ja, men det är ju kul. Men hur kom du på den grejen? Egentligen någonting jag ville göra väldigt länge. Ja. Så nu äntligen i år så fick jag som till det kan man säga. Fick igång det och kunde börja köra. Ja, men så, det är bra. Precis. Det är riktigt bra. Ja. Och det här är ju ditt andra event nu som du har nästa lördag. Det stämmer. Nästa lördag så är vi i Piteå. Ja. Vi var ju i Boden nu den 27 mars på Bodensia. Det var första gången vi körde med ett luleband som heter Bresladd. Bresladd. Det var mycket Judas Priest och mycket Accept. Det här var ett skithärligt gäng. Så att skitbra folk och jag kände att de hade jättebra koll på publiken. Ja, de ville leverera precis det de ville ha, kände jag. Det är ju bra, det är ju så det ska vara. Och jag vet ju att de här grabbarna, eller gubbarna. Ja, exakt, precis. de har ju så sköna såna här klädsel. Ja, precis.
de ställer ju, vad ska man säga, de har ju allt. Det är som att det skulle vara Halloween. Precis, de bjuder verkligen på sig själv. Jag tycker det är häftigt. Det är så häftiga kläder. Ja, men det är så det ska vara, precis. Så kör vi nu då nästa gång, precis. Lördag nästa vecka kör vi i Piteå på Lemon Tree, som vi också har ett jättebra samarbete med. Men då kör vi istället Painted Sky. Ja. Som är ett större lokalt band här från Norrbotten som har hållit på länge och jobbar på sig ett riktigt bra namn faktiskt, måste jag säga. Okej, men gud vad kul. Ja. Det ska ju bli superspännande. Precis. Och se vad... Och du är aktiv på sociala medier och sånt där. Precis. Ja, det är ju bra, för det är ju där alla ser i stort sett. Det är ju det verkligen. Så att vi har slängt ut betald reklam nu också på Facebook och Instagram angående klubben i Piteå. Ja. Och Painted Sky, det är ju mer... Du var inne på det tidigare, Guns N' Roses. Ja. Det är mer deras stil. Åt det hållet. Och det är, de är skithärliga. Grymt gäng som verkligen bjuder på sig själva och gör skitbra show. Ja, men det är ju kul. Det är ju kul med lokala band. Så är det. För man ser ju att stan lever. Visst är det så. Norrbotten lever. Ja, precis. För många tror ju bara att vi är så här, vi ligger i det 6 månader per år och vi gör inte så mycket. Det är fördomar folk i södra Sverige. Ja, precis. Att, men vi har renar och älgar och björnar som går på gatan på vägarna och sånt där. Ja. Visst, det går ju renar och älgar på vägarna, men det är ju motorvägarna när man ska ut i skogen och sånt, inte i stan. Nej, precis. Det är inte som att vi rider på dem och har dem som husdjur direkt. Nej, det finns ju någon enstaka gång att de har tagit sig till något bostadsområde och sånt där, men det är mer sällan än ofta. Precis, så är det. Så att det är kul. Och jag tycker de får väl ha den fördomen om de vill, men det är upp till dem. Precis. Om oss. Men så att du satsar hårt på det här med klubben nu och dina event. Precis, jajamän, det stämmer. Och det är ju... Jag tänkte man kanske går in lite mer på den personliga delen av Björn. För jag vet ju en del av din historia och den är ju väldigt rörande. Men det får du bestämma själv hur du vill berätta eller inte berätta och så vidare. Men jag tror att du nämnde ju lite grann om tidningen. Jo, jajamän. Kuriren vad jag skrev om oss här för en månad sedan, när det nu kan ha varit. De har skrivit till NSD och Kuriren, eller NSD i alla fall åtminstone. Pratade ju med oss också då förra året när det faktiskt hände. Och så har SVT precis vad jag pratat med oss också här i veckan. Det är ju så att min son Olof drunknade när han var 5,5 år gammal. Han drunknade i en pool, en sån här stor pool helt enkelt på en gård som han hade smitit hemifrån. Han smet, jag kan väl berätta kort från början. Absolut. Jag beklagar otroligt förlust. Tack så jättemycket. Jag kan inte tänka mig känslan eller någonting. Jag kan bara säga en sak om det. Det är ett levande helvete. Det kan jag tänka mig. Det gör så ont. Och det är så hemskt att det går inte att förklara på ett sätt. Och även man hatar en människa eller så hade jag inte kunnat, jag hade inte önskat det här på någon. Det spelar som ingen roll hur illa man tycker om någon. Jag önskar det inte på någon. Nej, inte ens sin värsta fiende. Inte ens sin värsta fiende. Och det är inte så konstigt, det är väldigt förstående faktiskt. För jag kan ju säga så här, jag såg ju i tidningen artikeln. Och jag saknar ord. Jag vet inte vad man ska säga. Det enda jag kan säga är att jag beklagar otroligt. För det spelar ingen roll vad man än säger, så tror jag inte att det hjälper. Och då förstår du vad jag menar. Nej, precis. Däremot så hjälper det i alla fall på en viss nivå att man märker att man bryr sig. Ja. Att man känner ändå en uppskattning av det. Ja,
Alltså, jag brukar inte sakna ord, men jag känner mig ganska mållös just nu, ska du veta. För jag vet inte riktigt hur jag ska tackla det här. Alltså, för jag kan inte föreställa mig min vildaste fantasi hur det skulle kännas för mig om någon av mina grabbar, nu är de vuxna de, eller större, skulle gå bort. Och nu pratar vi om ett barn. Precis. Som precis så börjar, ett oskyldigt barn som precis så börjar sitt liv. Mer eller mindre. Hur har du bearbetat det här? Vi har fått mycket hjälp. Och haft folk runt omkring oss som har varit bra för oss. Ja. Jag jobbar ju på apoteket också. Okej. Och apoteket har ju varit världens absolut mest underbara arbetsgivare. Har varit så bra att göra med så mycket hjälp och det går som bara inte att beskriva. Ja. Och jag har haft så mycket hjälp därifrån. Och det ska ni ha all tack för. Så att jag har ju i alla fall besökt psykolog, gått till psykolog. Ja, men det tror jag kan vara väldigt bra. Åh ja. Jag rekommenderar det starkt. Jag ska vara helt ärlig, jag önskar att jag gått till psykolog egentligen för länge sedan. Ja. Alltså bara för att få prata ut om saker man inte pratar om annars. För du kan verkligen, speciellt om jag hade tur att komma till en psykolog som funkar väldigt bra för mig. Ja. Du kan sitta ner och prata med psykologen och berätta precis exakt hur du känner. Och om det är en bra psykolog då som jag hade, så sitter han och är väldigt objektiv och lyssnar och går in och hjälper mig då i mina tankar, hur jag ska tänka och hur jag ska bearbeta och vad som är normalt att tänka och kanske då inte normalt, men nu var det ju väldigt normalt allt som jag tänkte så. Ja. Alltså, om jag säger så här, vad man än tänker, så länge man inte gör något dumt mot sig själv. Nej. Så länge det stannar i tankar, då är det bra. Ja, precis ja. Kan jag tänka. Ja. För det, och speciellt i en sån situation som är helt, det är ingenting man tänker på. Det är ingenting som händer vardagligen. Det är ju som att livet vänder upp och ner för det. Ja, alltså allt vart ju omkastat. Det fanns inte någonting annat i livet just då än bara att nu är min son borta. Ja. Och just när det hände och jag skulle vilja säga kommande månader egentligen också. Jag tror att det kan vara någonting som kanske följer med resten av livet. Ja, så är det. För som livet är just nu så är det ändå konstant upp och ner. Ja. Det är ju inte bra varje dag. Nej, det kan jag förstå. Jag lever ju själv med en slags psykisk ohälsa. Alltså jag har ju ångest och depressioner och sånt där. Och jämfört med det och det du har varit med om, det går inte att jämföra. Inte kanske på ett sånt sätt, men om man lever med depressioner och psykisk ohälsa och mår inte bra varje dag, så kan jag ju tänka mig att det är någonting som man har kanske gjort ibland ganska länge. Ja. Och då är det ju någonting som man har haft med sig väldigt länge också. Det här med min son, det är bara förra året. Ja, det är ju nyligt. Det är nyligt precis, ja, och det kommer ju fortsätta vara med, så är det ju. Sen har jag mått dåligt över andra saker också. Före min son gick bort, som har varit jobbiga. Och sånt är inte någonting som det är inte någonting som då har varit hela tiden, men det har kommit och gått. Ja, det kan jag förstå på till viss mån. Om jag säger så här, Björn. Hur tycker du, förutom arbetsgivaren och den här psykologen,
har samhället och omgivningen stöttat dig? Omgivningen har varit väldigt stöttande. Har varit väldigt förstående på så sätt, men de har varit väldigt omtänksamma. Jag har haft så många personer som har hört av sig och beklagat. En del har vågat skriva och ibland bara ett hjärta, bara någonting. Och en del har som inte vågat skriva men kommer fram till den istället. De har väl träffat dem och förklarat att jag orkar inte riktigt. Jag vågar inte skriva till det för jag visste inte vad jag skulle göra. Så jag pratar med er nu istället. Sen finns det ju de som absolut inte vill. Nej, exakt. De vänder bort blicken och går iväg och tycker nog att det är väldigt svårt att prata om. Och så är det också en del vet helt enkelt inte vad de ska säga och vågar inte prata och vågar inte visa sig. Nej, hur de ska bemöta det här. Exakt, precis. Alltså det har jag också upptäckt att det här, och det är också normalt. Ja, det är ju det. Men jag kan tycka så här. Oavsett så kan man i alla fall gå fram till personen och säga jag beklagar. Ja, absolut. Så pass mycket, nu kommer det här låta lite, men jag är lite kontroversiell av mig. Ja. Så pass mycket kulor ska man ha, tycker jag. Ja, precis. Det är väl egentligen det bästa, bara visa sitt deltagande. Jo, precis. Vi går ju nämligen i en sorggrupp i Kalix en gång i månaden. Ja. Och jag är ju hemskt tacksam för att vi har kommit i kontakt med dem, för att det är en sorggrupp med föräldrar som har förlorat deras barn. Okej. Så alla vi har det gemensamt. Ja, jag tror att det kan vara väldigt bra stöttning och erfarenheter och allt. Du förstår vad jag menar. Det är som, jag är fortfarande tagen av det här som ni kanske hör. Och jag har lite svårt att sätta ord på saker. För alltså jag har bara rysningar, det kanske du ser. Ja, jag kan se det. Nej. Som jag sa, man kan inte säga så mycket förutom att kanske bara visa sitt deltagande och säga jag beklagar, för att förstå. Det kommer man aldrig göra. Nej, precis ja. Så är det. Och det är inte meningen att... det bästa är om ingen egentligen förstår det. Man säger så att men så är det. Så är livet. Vi förlorar alla någon som vi verkligen älskar och håller av. I det här fallet så var det min son. Ja, men jag måste säga att livet är väldigt orättvist. Ja, jo, det är det. Det får man lugnt säga. För jag ser ju på dig, du är en väldigt god människa. Och du är väldigt omtänksam. Och du ger väldigt mycket av dig själv till andra. Och vad jag kan tänka mig, för jag har inte känt dig så länge, så kan jag tänka mig att du är en riktigt bra pappa också. Tack. Ja, jag tror det. Alltså, jag får den känslan så här. Ja. Och det är liksom när jag träffar dig första gången, du bara gav mig en kram, typ hälsa, och det är inte vanligt att folk gör det. Nej, men så, det är sant också. Nej, speciellt inte i Norrbotten kanske, eller Sverige överlag. Nej, och för folk brukar vara lite mer så här reserverat av sig. Ja, men så är det ju. Och speciellt kanske när man ser ut på ett visst sätt eller är på ett visst sätt. Alltså förstår du vad jag menar? Ja, absolut. Och jag har ju tatueringar, tårar i ansiktet, och det har jag ju fått höra många gånger, och folk går på andra sidan. Ja, just det. Okej. Ja, just det. Så ja, men jag uppskattar det väldigt mycket att du är en sån person som inte, alltså det jag känner av dig, att du inte är dömande. Nej. På något sätt, och att du välkomnar alla, och att du liksom inte bryr dig om människan, alltså vad den människan har för bakgrund eller vad den har gjort, utan du ser personen här och nu. Ja, men så är det, precis. Jo faktiskt. Det är tyvärr en del gånger tyvärr till och med alldeles för odömande där. Ja. Du berättade ju lite om det också.
också. Ja, precis. Men det kan vi gå in på lite senare. Absolut. För jag tycker vi ska hålla oss kvar i det här samtalet. För Ja. jag tror att det här vi gör nu är ju också ett sätt att bearbeta. Så är det. Och det är ju det här som är grunden med den här podden. Jag startade podden för att lyfta fram andra människors livshistorier. Ja, precis. Och berättelser som man inte oftast får höra hela biten. Ja, precis. Och det här är ju, tror jag, det här är den, alltså nu kanske det här låter fel, men det här är den mest värsta, eller inte värsta, hemskaste, så säger man. Alltså intervjun jag har haft med någon. För att visst, jag har haft intervjuer med folk som har förlorat anhöriga i cancer och typ allt sånt. Jag har själv haft cancer och sånt där, men att någon sätter sig och vågar berätta och säga jag förlorar mitt barn. Det får man inte höra varje dag. Nej, så är det. Och det tycker jag det är väldigt starkt och bra gjort av dig. Tack. Och det visar att för mig att du är i den här sorgeprocessen. Och det är ju ganska nytt det här. Det är knappt ett år sedan. Så att du öppnar dig, så tycker jag det visar att du har kommit långt med samtalen och sånt där som du berättar om. Jo, precis. Ja, all hjälp har verkligen varit, det har gjort att man kan komma till den här punkten, att man kan prata om det. Och det är viktigt. Det är jätteviktigt att man gör det. För att stänger du in saker så blir det värre. Jo, absolut. Nej, det blir mycket värre. Och till slut blir man knäpp. Ja. Mer eller mindre alltså. Jo, så är det. Och jag pratar av egen erfarenhet av att stänga in saker. Då till slut, man har alltid gjort så. Man stänger in och så exploderar man. Och det resulterar i dumma saker. Precis, ja. Men exakt, så det är det. Man blir mer impulsiv och mer, man gör dumma grejer helt enkelt. När man mår så pass dåligt som man och inte pratar om det och stänger in det. Det viktiga, absolut bästa du kan göra, det spelar ingen roll hur dåligt du mår, det är att du faktiskt pratar om det med någon som är mottaglig och kan hjälpa dig faktiskt. Det spelar ingen roll om det är en professionell person eller om det är en anhörig eller om det är en god vän. Men så länge du pratar med någon och någon som lyssnar på dig. Det är viktigt. Det är jätteviktigt. Det är superviktigt. Och jag tycker att det är väldigt bra att du har gjort det och att du gör det och att du fortsätter att göra det. Precis. Och jag kan säga så här. Du har mitt nummer. Jajamän. Vad det än är, när det än är, så finns jag bara ett samtal bort. Tack så jättemycket. För som jag sa, det är fruktansvärt. Det är så hemskt och det är så orättvist och det är så allt. Precis. Det jag mer känner också med sådana här samtal och faktiskt få med i en sån här podd, det är det att det finns ju faktiskt fler föräldrar som har förlorat barn. Jag tycker det är bra att de vet om att de inte är ensamma. Ja. Vi finns här, så vi som har förlorat ett barn. Ja. Så att om det är någon av er som har förlorat ett barn, så är det mer än välkomna att skriva till mig. Och om det är någonting du behöver skriva om, så svarar jag gärna så gott jag kan. Om det är någonting ni där ute känner att det är någonting ni tycker är svårt att hantera eller att prata om eller skriva om, så kan jag gärna försöka svara på det jag kan. Gott folk, ni vet, och ni kan ju skriva till podden på Norrlands Skuggsida.
på mejlet, meddelande eller vad ni nu vill. Så vidare förmedlar jag det till Björn. Eller skriva till honom direkt. Men vi får väl lägga upp sen i texten din kontakt på mejl. Ja, absolut. Absolut, ja. Vi sätter ut din mejl först och främst. Ja, det blir jättebra. För så får man ju ta det därifrån sen. Ja, absolut, ja. Så att jag tycker inte att det kanske är så att lägga ut telefonnummer. Nej, precis. Men en mejladress funkar bra. Så att då vet ni det där ute. Ni är inte ensamma, och det är det här det sällan pratas om. För du är en av de få jag vet som man har fått veta eller hört om har förlorat ett barn på så sätt. Men det är många fler än vad man tror. Det är det. Så att folk där ute, jag ger bara ett meddelande. Så behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Stötta andra. För ni vet aldrig när ni själva behöver stöttning eller hjälp på något sätt. Tror jag det kan vara ett bra budskap att skicka ut. För många människor, eller i det samhället vi lever i idag, många är egoister. Tänker bara på sig själva. Precis, så är det. Men starkast är man inte ensam. Nej, du är som starkast när du har bra vänner omkring dig. Om jag frågar så här då, Björn, ni är ju 2. Ja. Det är du och din fru. Jajamän. Hur har det varit för henne där? Det har varit lika hemskt. Ja. Det har nog ibland till och med varit ännu värre. Och jag tror att det är visst för oss pappor är det kanske inte riktigt samma känsla som för en mamma som har burit barnet i 9 månader. Precis. Som har fött barnet. Precis, ja. För man säger ju att mammor har en annan connection till det här spädbarnet i början. Precis. Nu var han ju 5,5 år, så att den biten, men det är ju ändå alltså, du förstår hur jag menar. Ja, absolut. Och jag säger inte att inte du eller någonting, utan men jag kan tänka mig att för en mamma är det också kanske mer svårare än vad vi förstår det. Ja, precis. Det är det jag vill komma till. Ja, precis, ja. För säga vad man vill om kvinnor, men de är fan starkare än vad vi karlar är. Ja, jo, en del gånger verkligen. Jag måste säga att min fru är verkligen stark. Ja. För alltså jag saknar att ta in det här, alltså själva grejen att du vill berätta, vill prata om det med mig. Det är jag supertacksam för. Och jag uppskattar det otroligt mycket. Så att jag rekommenderar att alla, och som Björn så sök samtal. För det enda sättet att ta sig vidare. Precis. Och det jag tänker mer säga till alla föräldrar som har barn. Älska era barn. Älska dem varje dag. Och när ni kan vara med dem, finns där. För jag vill bara säga det, för att det är det bästa ni kan göra för era barn. Att älska dem, finnas där och när de behöver det. Och framförallt berätta för ert barn eller era barn att ni älskar dem. Och gör det så ofta ni tycker att det går bra. Ska vi inte
Så jag behöver inte säga det varje dag sådär, men se till i alla fall att älska dem och visa att ni är med dem. Finnas där för. Exakt. Oavsett vad. Exakt. För man vet inte när någon eller någon kan ryckas ifrån en. Exakt, det går fort. Det var det som hände här, det gick fort. Ja. Har ni varit det någon, om jag frågar så här, varit det någon utredning och process av det hela, eller vad har hänt? Jag kan väl kanske bara kort berätta vad som hände. Jag behöver inte gå så långt in i det, men jag var hemma med min son. Det var på kvällen. Ja. Och han satt med sin iPad, eller sin platta inne i köket. Jag var inne i vardagsrummet, kollade på TV, och så upptäckte jag att det var alldeles tyst. Så jag gick upp för att kolla vart han var någonstans. Och så dörren var på glänt och han var borta. Så han hade smitt hemifrån. Och jag var ute och letade efter honom. Jag behöver kanske inte berätta exakt hela historien allt det gick till, men jag får iväg och leta efter honom. Till slut såg jag 2 ambulanser komma åkandes. Så jag följde efter dem och bad och bönade om att det inte var Olof. Då var det ju det. Du förstod? Eller fick en känsla? Ja, jag fick en otäck känsla, så att jag följde efter dem i alla fall. Och bara något hus ifrån där vi bor, där jag och frugan bor, så stod båda ambulanserna och polis. Då visade det sig att min son då hade smitit hemifrån och hoppat ner i en pool. Så då hade han hoppat ner där och drunknat. Så det var egentligen det som hände, och till slut sen då så gjordes ju hjärt- och lungräddning på honom och hjärtat kom igång igen. Vi får iväg till sjukhuset med honom, och vi var med honom där flera timmar, och det såg ut som att han ändå skulle klara sig. Vi satt med honom och bönade och bad. Min fru då som var kristen redan förut. Jag blev troende efter att Olof dog. Men när det såg ut som att han var på väg att bli bättre och kroppen hade värmts upp, så blev han sämre. Blodtrycket sjönk jättefort. Man såg som bara hur han tappade färgen också. Så till slut då, tror jag var 03:40, så gick han bort. Stängde de av, för han kunde bara andas via. Exakt, jajamän. Så till slut så fick de stänga av. Och det var när man kom fram till att jag inte kunde få hjälp från södra Sverige, det finns ju ett barnsjukhus i Uppsala, Astrid Lindgrens sjukhus. Där de kom fram till att han inte skulle överleva resan, så fick man stänga av istället. Alltså jag måste ju säga att det är ett beslut som ni måste ta i samråd med sjukvården. För det är inte sjukvården i sig som bara tar beslutet. Jag vet inte hur det funkar. Nej, vi hade ju beslutat om att vi skulle åka ner till Astrid Lindgrens sjukhus. Och vi skulle fara klockan 9 på morgonen. Skulle vi åka dit med min son då. Men i och med att han var sämre och det gick fort, så har de varit i samråd med Astrid Lindgrens sjukhus då. Och kommit fram till att han inte skulle gå att rädda. För de hade sett prognoserna. De hade samråd hur de skulle fortsätta på Sundby sjukhus här i Luleå alltså. Grannstad, ja precis. Så att det var så det gick till. Alltså ni får be om ursäkt, men
Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, jag förstår det. Det är så svårt så att... Det är alltså, jag håller mig från att bryta ihop. Ja, Man säger ja, så. jag förstår Jag det. har en sån där känsla i kroppen. Ja. Och jag kan bara tänka mig. Jag kan bara tänka mig alltså vad ni fick gå igenom just där och då. Ja, det var som att någon kom och tog en kniv och bara stack in den i hjärtat på en. Ja. Och vred om många gånger om det gjorde så ont. Och jag har fortfarande så ont, men just vid det tillfället så aldrig mått så dåligt i hela mitt liv som jag mådde exakt just då. Från perioden från att hitta min son och sen då när han då dog på sjukhuset. Ja. Det är fruktansvärt alltså. Det är så hemskt så att det går inte att säga någonting till om det. Alltså jag önskar ingen att någon ska behöva gå igenom något likvärdigt. Nej. Som ni har fått gå igenom för. Som jag säger, jag kan inte tänka mig, jag kan bara föreställa mig hur hemskt, hur tungt, hur orättvist, hur förbannad, hur allt man är just då. Jag kände väl ingen ilska, så men precis exakt. Just då kände man bara uppgiven. Precis, nej, men det precis som du säger, det är omöjligt. Ja, nej, det är verkligen. Måste jag säga. Men tog det länge för dig efter allt det här att söka hjälp? Nej, egentligen inte, skulle jag vilja påstå. Jag skulle vilja säga att den gick ganska fort. För det första så, de som var runt omkring oss, alla våra familjer och våra föräldrar och vänner och arbetsgivarna också, framförallt våra, tyckte att vi skulle söka hjälp, och för mig var det självklart. Det var som inte en tvekan om saken att söka hjälp. Så ganska fort så via apoteket då, så kom jag i kontakt med psykolog ganska fort. Genom företagshälsan? Genom företagshälsan, precis. Vi sökte i Boden i alla fall, där jag bor, så finns det även teamstöd som sitter i kommunhuset. De är egentligen SOS. Ja. Men de tar emot samtal också. Ja. Och det kostar ingenting. Ja, det är ju bra. Det är jättebra, så att om du är där ute som lyssnar, mår dåligt över någonting, egentligen vad som helst, det spelar ingen roll, så länge du bara mår nog dåligt så är det faktiskt helt okej. Det är faktiskt det går bra att ringa till din kommun och säga att du vill komma i kontakt med teamstöd, om de har det i er kommun där ni bor. Teamstöd finns i Boden i alla fall. Det finns i Luleå också. Vad bra, perfekt. Och jag tycker att det är någonting bra, för jag kan säga så här, genom sjukvården, det kan ta så otroligt lång tid. Ja, så är det. Tyvärr. Visst är det så. För jag pratar på egen erfarenhet, jag har väntat flera år på en utskrivning. Ja, just det, jag förstår. Och det är liksom, man kan ju inte beskylla de som jobbar där. Nej, så är det, de har nog väldigt mycket att göra. De gör sitt bästa. Ja. Vi måste förändra det här med hjälp för folk. För det finns, men det är inte jättemycket. Nej, så är det. Precis. Men man behöver... Ja, vården skulle givetvis behöva klara av mer. Så är det ju. Det är inte en lätt fråga. Nej.
så är det absolut inte, men jag håller med. Det skulle behöva gå snabbare egentligen. Och att behöva få den hjälp man behöver ha helt enkelt. Jag brukar säga så här, Björn, att många tycker och säger att vi behöver det och det och det. Men i grund och botten så de här som bestämmer och sånt där, de gör inte så jättemycket för att de vet inte själva hur det är förrän de själva hamnar där. Så då är det. Jäklar. Ja, då blir det, ja, då kan det bli ändring, precis så är det. Och så tycker jag inte det ska vara. Nej, precis så är det. Det ska vara lika för alla människor. Ja, precis ja. För som jag brukar säga, vi kan se olika ut. Olika hudfärger, utseende, vad det nu kan vara. Men det som rinner innanför våran kropp, i våra ådror, det är rött. Och alla blöder blir rött. Exakt, så är det. Vi är alla människor. Alla är människor. Och vi har rött blod i oss allihopa. Så det är ingen skillnad oavsett hudfärg, utseende eller vad det nu kan, sexualläggning eller vad det kan vara. Precis, exakt ja. Så att, men jag tror faktiskt att det har gått så pass bra för dig i det här sammanhanget eftersom du sökte samtal tidigt. Exakt, precis ja. Och att man faktiskt man fick den hjälp och inspiration man behövde. För jag tror att många inte vågar. Nej, det är en jättetabu. Och som du säger, tabu att vad ska de tro eller vad ska de säga? Bry dig inte om vad andra säger. Gör det för er egen skull. Exakt. Och jag tycker så här i sammanhanget och i efterhand att för det första så är det så här, det är faktiskt, man får må dåligt. Ja. Det måste man få göra, man måste få må dåligt när det behövs och när det är så. För vi, som sagt, precis som du sa alldeles precis nyss, vi är alla människor. Ja. Precis ja. Och det är ju det som är. Det är ju därför det är viktigt att när det händer någonting, att vi sluter upp och finns där för varandra. Precis, så är det. Och för du ser inte själv saker du ser inte saker och ting klara när du är i en sån situation, oavsett situationen nu, när du mår dåligt. Då är det bra att någon kanske säger någonting, erbjuder dig någonting, alltså hjälp. Eller råder dig på att säga att du kanske ska gå och prata med någon. Exakt, precis ja. Men exakt, precis ja. Jag tänker så här också. Men nu när vi går tillbaka till vården igen. Och hur samhället är just nu. Så är det så att vården klarar inte av allting riktigt helt enkelt. Och det jag tror att det är en enormt svår fråga att lösa också. Så här i efterhand med allting som har hänt. Och sen är det ju så att det kan bara vara bra att man på något sätt kan bara finnas där. Bara att man kan ta emot ett samtal av någon som mår dåligt, en vän som mår dåligt. Bara en sån sak, ett telefonsamtal. Bara prata ut. Och jag tänker ni andra som lyssnar om ni har vänner som mår dåligt, om ni själva mår dåligt, att ni bara kan försöka bara finnas där för att kunna prata och hjälpa er vän som de mår dåligt. Det kan vara nog så pass, det kan hjälpa nog så mycket så att de faktiskt går och skaffar den hjälp de behöver. Eller gör att man klarar sig om dagen i alla fall.